Hej, välkomna till Slipbarbackens finsnickeri. Jag heter Daniel och är möbelsnickare här. Igår så la vi ut en bild på Facebook på det senaste bordet vi har gjort här. Och kommentarerna vi fick då, feedbacken där, handlade om att min förmåga att fotografera inte riktigt matchar vår förmåga att snickra. Det var inte någon sorts komplimang till vad vi klarar av att snickra alls. Så därför tänkte jag att vi filmar en liten video här och kanske kan man lite bättre se vad det är vi faktiskt har gjort. Det som är speciellt med det här bordet, förutom att det är väldigt stort, det är ungefär 2x3 meter. Det som är speciellt, det är hur skarvarna ser ut. Fogarna mellan de individuella plank. Bordet är i europeisk ek. Det är den absolut sämsta sorteringen av ek vi någonsin har arbetat med. Den är full av kvistar, sprickor, ytved och så vidare. Men det är precis meningen. Kunden kommer att hämta det här i eftermiddag och kommer sen att själv fylla de här håligheterna med epoxy. Så det är avsiktligt. Till och med undersidan av den här ser bättre ut än översidan, för vi valde medvetet att ha de sämsta sidorna upp. Men det är i alla fall en europeisk ek. Och den är bara liksom fullkantig på utsidan. Men det som är speciellt är hur vi har gjort skarvarna där, som sagt. Och vi har valt att utgå från varje plankas egen form, och bordet består av 3 plankor på vänster sida och 3 på höger sida, och de är ju alltså så formade på det här viset och viker sig inåt, och sen så i mitten har vi då ett öga som är kilformat så här och fyller upp den hela. I skarven så har vi försökt läsa av åringen och få en linje som så gott som möjligt matchar båda plankornas kant liksom, och satt ihop dem på det viset. Här ser vi alltså skarven. Den syns väldigt tydligt mellan de här 2 plankorna och den kommer på detta viset. Den här skarven bågnar lite in och sen lite ut vid den här kvisten och så tillbaka in. Så kom du fram här och titta. Om hur vi har vänt planken. Normalt sett, om jag gör en limfog, så vill jag att det ser ut som här. Alltså stående årsringar. Men det var ju inte alls det utseendet som kunden ville ha i den här skivan med breda plank och mycket sprickor och mycket liv. Utan därför så har vi årsringar som går på det här viset, till stor del liggande, och stor del av kärnan är med. Och om jag gör en skiva som inte har mycket stöd, så brukar jag oftast vända varannan kärnsida upp och sen ytvedsida upp, kärnsida och så vidare. Men i det här fallet så kommer det att stå på någon form av väldigt stabil stomme eller sockel. Och den kommer att ha stöd hela vägen, och därför så kommer vi att montera den med en skruv i mitten som kommer att hålla ner. Och vi har alltså enbart kärnsidor upp. Enbart kärnsidor upp kommer att betyda att den kommer att vilja slå sig som en stor båge så här. Men med en skruv i mitten så är tanken att vi ska kunna undvika det problemet. En sak till som finns att säga kring fogarna här, det är hur de möts i mitten. Som jag sa innan, så svänger varje sida in mot mitten, och den här
Ögat här i mitten används för att ta upp utrymmet som behövs mitt på, och sen så de här två bitarna, de möter varandra i den änden och de möter varandra där borta. Och det betyder att det här mittbiten, ögat, det går ner till en spets här som är väldigt vass liksom. Och en motsvarande spets i andra änden. Men det som jag också tycker är intressant och är glad att vi lyckades bra med, det är att den högra sidan här, denna planken, den ligger ovanpå den vänstra där borta. Det är den här plankans, den högra plankans ådring som styr. Men i den här änden, närmast oss, där är det vänster planka som styr och ligger så att säga ovanpå höger planka. Så det skiftar alltså att det är denna biten som är överst här, och här borta så är det istället denna biten som är överst och har ådringen som styr.